Av handledning i Lightroom. Välkomna! Vi slutade den förra med att vi hade gjort en samling om julrosor och de här blommorna. I samma import så har jag tagit bild på en hund. Först precis i dörren ut och sen så lite längre ner i samlingen så när hunden är ute i trädgården. Det är en svart hund. Jag kan tänka mig att en labrador. Jag kan inte riktigt hundraser. Men vi ska titta på dem och se hur vi väljer ut vilken vi vill ha kvar och jobba vidare. Hunden är lite svår att fotografera när den är svart. Alltså behöver man överexponera lite i kameran. Vi tar snabbt titt igenom dem, tittar på dem. Kommer ni ihåg att jag... Ja, vi var på fel ställe. Ja, nu hoppade datorn. Vi tar... Ja, var har vi hunden? Den försvinner lite här. Vi tar dem i... Ups, nu var jag lite för fort här. Nu tar vi ner... Här har vi hunden, då markerar jag den först så att den är grå-orange runt om. Och så trycker jag mellanslag för att få den stor. Den är ju suddig så det var ett X på den. En liten svart stjärna markerar som avvisar här nere. Så går jag vidare till nästa, också suddig. Där började det bli någonting. Där är hunden ögon. Jag tittar oftast på ögonen när jag tittar på människor och djur och sådär. Jag tycker om ögonen. Tittar dock inte in i kameran, vilket kan vara för- och nackdelar. Bakgrunden är sist och där. Vi går vidare här, blundar hunden. Här tittar den också upp och hela hunden är med men den tittar upp. Jag är inte riktigt förtjust i det så jag tar faktiskt bort den också. Eller jag behåller den tills jag vet om jag har någon annan eller inte. U-et var det då istället för X-et. Suddy. Annars börjar jag få blicken av hunden men jag har tyvärr fångat en suddy. Där har jag en blick men jag tycker inte riktigt om den så det är X på den också. Var ute i trädgården. Hoppar vi ner lite grann här för det händer ju andra trädgårdsblommor med julrosor. Skulle vi kunna lägga in i vår samling? Ska vi bara göra repetition? Mitt i allt det här, kommer ni ihåg samlingen julrosor här nere? Den väljer jag med den markerade. Då bara drar jag ner den här till julrosor. Upps, nu kom den alldeles på tok. Nu hamnar den i landskap för att den flög iväg. Då brukar de hamna sist i mappen med landskap. Eller först. Nej, den försvann. Nej, den hamnade i julrosor, det var bara jag som... Så då hamnade den sist i dem och då kan man ju sagt flytta runt den i den här. Och om vi då väljer att ta bort den här ifrån så finns den kvar en annan. Men det var bara en parentes. Så tillbaks där vi var på senaste import och om hundar. Vi hade gått igenom några och ni ser att jag har faktiskt bara två kvar som jag vill ha. De här var trevliga men det var lite för lång slutartid så de blev suddiga. Och sen har jag några utebilder, då tar vi en titt på dem. Försökt överexponera eftersom hunden är svart. Även för långslutartid för den ska stå stilla. Där har vi en bild. Som helhet så tycker jag inte om bilden. Men hunden, om man bara koncentrerar sig här, tycker jag om. Så den sätter jag en trea på för den bild jag vill jobba vidare med. Den ser hunden lite ledsen ut i. Och då kom blommor sen emellan. Och sen var hunden tillbaks igen så då provar jag ett nytt försök här. Tar en stund för den att läsa in. Alldeles på tok för mörk. Hunden sitter där men det är alldeles tok mörkt. Så försöker jag jobba lite med växter framför. Och hunden har vi där. Men jag kan sätta en etta på den. Går jag vidare. Jag hinner inte riktigt läsa in allt. Alldeles för mörk och ingen blick med en gång. De här andra också. Jag får inte riktigt upp blicken på hunden. Här har vi en blick. Syns inte riktigt. Men bara för jag vill kolla just denna bilden. Så kan jag ta exponering till höger här och bara höja den lite grann så att hela bilden exponeras upp. Och då har vi ju faktiskt hunden, dock inte så mycket detaljer men lite att jobba med så den får en etta. Och så tittar jag vidare, då tittar den bort i bilden. X på den igen. Och så läser den in, den får inte den blicken jag är ute efter. Svårt att se, där kommer den. Så då har vi ett gäng hundbilder. Många jag har satt svart på. Så då försvinner de när jag suddar dem sen där, både där och den när de satt i dörrvägen där uppe. Så då trycker jag kringla och så back, alltså den här radera-knappen långt upp till höger. Och så kommer rutan upp, det är de jag tar bort från disk, de 13 stycken. Så de raderas helt från hårddisken så att jag inte behöver ha dem kvar överhuvudtaget. Så de tar jag bort. Och innan jag börjar jobba med en hund så ska jag bara visa, här är ju, nu ligger det på två olika ställen. Då kan jag, om jag vill, antingen skapa en mapp, men det här är bara tillfälligt med hundar, bara för att visa er. Så jag markerar ringen här uppe och då hamnar de i snabbsamling här uppe till vänster.
Så jag lägger hundarna där, den. Den. Och så har vi tre hundar kvar här. Den. Den. Och den får markera ringen så den blir grå. Då går vi titta. Då har de hamnat i snabbsamling. Och då hamnar de längst ner i snabbsamlingen. Som ligger här nere. Och det är olika bilder jag har jobbat med innan. Så då kan man jobba utifrån här om man vill. Så att då har vi de här hundbilderna. Kan vi ta och titta på dem om det är någon vi vill välja ut och jobba med. Vi tittar på dem som avslutning och sen så kör vi nästa lilla avsnitt. Hur vi redigerar en av de här bilderna. Men vi slutar med en titt på de här som blev utvalda. Tack för att ni tittade!